Karl Alfred Ahlqvist var född 1859 på Heden i Ullared. Det fanns sex barn i familjen. Fadern var duktig byskomakare och redan vid nio års ålder fick Karl följa med sin far i gårdarna för att göra skor. Stövlarna gjordes av bankat koläder. Det tog en och en halv dag att göra ett par stövlar. För det fick man en krona 25 25 öre. För kängor 75 öre. Men Karl ville inte bli kvar som skomakare. Vid 20 års ålder ville han ut i världen. Några bönder hade nu utsett en rotmästare som skulle kunna leja en båtsman. Båtsmannen skulle kunna utföra alla sysslor som behövdes. Rotmästaren valde Karl Alkvist som glad skulle komma ut i världen klädd i uniform och på mössan skulle det stå ”Kungliga Flottan”. Året var 1879. Först fick Karl bege sig till Varberg för friskintyg. Sedan gick färden med häst och vagn till Karlskrona för tre års utbildning. När allt detta var klart fick han inte heta Karl Alkvist utan Båtsman 219 Tranberg. Första resan gick med fartyget Norrköping och tog två månader. Lönen var 150 kronor. Längsta resan var med fartyget Saga till Portugal 1882. Han stannade i flottan nästan 20 år. Efter 19 år och 6 månader begärde Tranberg avsked. Han längtade hem till familjen som bodde i en torplägenhet under Fagerhets prästgård. Hemkommen tog han åter namnet Ahlqvist. De sista 25 åren bodde Carl med sin fru Fina och sonen Adolf i tingshusets vaktmästarbostad där han fortsatte att vara skomakare. Nu var det till att laga skor igen. Några år under 1930-talet delade också Carl Ahlqvist kyrkvaktmästartjänsten i Köinge kyrka med Herman Olsson. Karl dog 1947, 88 år gammal. Frun Fina ligger begravd i Älvsered. Sonen Adolf ligger i samma grav som fadern här i Köinge.